som har lagt ner mycket tid och pengar och arbete på detta. Jag tror jag var inne på er hemsida och såg att någon har gjort en referat till utvecklingen i andra länder där i Sverige har haft traditionen att konungen har stadfäst en översättning som har hjälpt och så. Och att det är en utveckling i andra länder är snarare mot att det växer fram flera parallella översättningar. Och jag tror att det är en riktig kanske utveckling. Vi ska inte ha en konung eller politiker som bestämmer hur man ska översätta Bibeln. Det måste vara människor som är engagerade, kunniga och jobbar med frågorna. Och blir det lite olika språkdräkter så kan det bara berika översättningar och diskussioner och samtal om just bibeltextens innehåll. Så jag tror att ni gör en stor gärning både för att lyfta fram, modernisera denna bok som är världens mest lästa, men också för att berika helt enkelt samtalet om vad står det egentligen. Och där gör ni en stor insats, så att det är oerhört ärofullt för mig att få vara första mottagare av detta. Mycket stort, och som sagt, ni har ju redan spridit er tidigare version i stora upplagor. Låt mig säga så här, det är väl ganska många författare som skulle vara avundsjuk om man hade en sån upplaga som ni redan har fått på eran översättning. Och jag misstänker att ni kan slå ett antal andra författare med den upplaga som kommer bli av den här översättningen. Och det är ju jättetrevligt att ni inte bara har Nya Testamentet utan också Saltaren med, som är en fantastisk bok att läsa. Ja, det kändes väldigt bra att kunna få med den där redan i det här skedet. Jag tror att det är en bok som många uppskattar att läsa, för den skapar en trygghet, en tilltro och en känsla av man får vila i någonting när man läser de böckerna. Ja, 23 salmen är ju klassisk salmen. Ett stort tack för detta, och som sagt var mycket spännande att följa ditt arbete, och som du är inne på här, det är också helt nya kommunikationsmetoder idag med appar och digitala medier och liknande saker. Och troligen så kommer väl också de här digitala medierna att bli större än vad den tryckta medien kan vara. Men det kommer alltid att finnas behov av pappersbibel också att läsa och slå i. Jag tillhör de här som gillar också papperstidningarna för digitala tidningar, och därför tror jag också att det finns anledning att även ha en pappersbibel också i framtiden. Men de digitala medierna, den elektroniska tekniken, gör ju också att även Bibeln kan spridas ännu lättare. Man vet ju själv, man sitter och slår på appen och slår upp olika saker kring vad, även har en app med bibelöversättningar. Så det är ju ett snabbt sätt att kolla upp saker och ting på. Fantastiskt arbete ni gör, och som sagt var, lycka till i framtiden också, ni som jobbar med frågorna. Och ni har ju en hel del arbete kvar, misstänker jag, både med att lansera detta. Ja, visst. Men också med det fortsatta arbetet. Era planer, misstänker jag, är väl att översätta resten också, modernisera resten av Bibeln, Gamla testamentet. Ja, det stämmer. Och den tidsplanen ser ut? Ja, det är två steg. Ja. Det lilla steget är att vi fräschar upp den utgåva som kom 98, så att den, vad ska man säga, så att vi anpassar den till den här. Okay. Ända ska alltid ska. Det är en sak som vi gör. Och en del små ord försvinner, eller förlåt mig, skalteskval, det kommer vi att göra även i GT. Och en del andra små saker. Och i några fall så är det gammalmodiga ord som har förlorat eller ändrat sin betydelse, som vi kan också ta bort i det här första lilla steget. Men inte så mycket mer. Det ska funka. Och till exempel, det finns ju många, i Nya Testamentet finns det ju många citat från Gamla Testamentet. Och de citaten kommer vi att kolla av. Funkar det utifrån grundtexten, som ju inte är grekiska som för den här då, utan hebreiska. Funkar det utifrån grundtexten att formulera det, de citat som finns i Nya Testamentet, att i GT formulera dem så? Då kan det tänkas att vi liksom gör den korrigeringen eller ändringen redan där. Men sen är det ju, och den här kan komma inom ett eller två år, en sådan uppfräschning av GT, och då kan vi få en hel bibel igen. Svenska folkbibelns namn eller förkring. Men på längre sikt så kommer vi att göra den grundliga genomgång
om man vill kalla det en nyöversättning eller en väldigt grundlig revidering, det är en nyansskillnad faktiskt bara, av hela Gamla testamentet. Och det räknar med att det kommer att dröja en bit in på 20-talet innan den är klar. Så därför gör vi den här snabba grejen. Men alltså, att översätta, det måste ju vara ett enormt arbete ändå. Kräva oerhört mycket duktiga människor. Ja. Och språkkunniga, men också teologiskt kunniga. Hur klarar ni av att driva detta med ändå de relativt små ekonomiska resurser ni har? Det enda intäkten ni har, det är väl egentligen royalties på de tidigare sålda. Och gåvor. Och gåvor, ja. Under tiden 83 till 96-98, då samlade vi in ganska mycket gåvomedel. Men hade inga royalties heller? Nej, vi hade inte det. Så att, hur mycket pengar samlade vi? 5 miljoner samlade vi in under de åren. Säg att det är ungefär 15 år då. Så. Ja. Och de flesta arbetsinsatserna, de gjordes ju ideellt. Det var några som jobbade nästan heltid med det, och de fick en liten ersättning så att de i alla fall kunde överleva. Ja, och vi hade väl, då hade vi ungefär 50 personer som var engagerade under kortare eller längre tid med olika arbetsuppgifter. Några som tog översättningsarbete från grundtexten, och sen en hel del referenter som en del var mycket språkkunniga och andra var mer stilistiska referenter och stilister som hjälpte till att formulera svenskan då. Själv kan jag ju inte något av grundspråken, så jag har fått begränsa mig till det stilistiska. Men vi har, och det bristen, alltså Nya testamentet är ju mycket lättare att få folk att kunna göra, eftersom det finns så många som kan grekiska, den grekiska. Hebreiskan är det bara ett fåtal som behärskar så grundligt som det behövs. Så bland annat därför så inser vi att det kommer att dröja lång tid innan vi är klara med hela GT. Vi gjorde en beräkning av arbetstimmar jämfört med Bibelkommissionen, och vi fick uppgifter från dem. Jag minns inte nu, men jag tror vi gjorde en fjärdedel arbetstimmar jämfört med Bibelkommissionen. Så de hade ju givetvis mer resurser, mer pengar, men vi gjorde i arbetstimmar ungefär en fjärdedel lika mycket arbetstimmar. Så det... Men de grundöversatte ju från början hela Gamla testamentet, ja. Så att det är rimligt att det skulle vara mer viktigt. Ja. Vilken hjälp är det att det finns en sån översättning när man ger sig på sånt här sätt? Alltså, det skapar referenser om till ändå. Ja, både hjälp och stjälp, ja, skulle jag säga. Ja. Stjälpen är det enklast att förklara, för den är ju lite sådär. Det är ju så att man vill ju inte anklagad för att stjäla andras formuleringar. Mm. Så vi försöker att inte börja med att titta på hur det står i Bibel 2000. Utan vi försöker jobba själva. Mm. Men det finns ju hjälp att få också, därför att har ju lyckats väldigt bra, framförallt med det språkliga, stilistiska. Och jag menar, det är ju samma grundtext som vi utgår ifrån. Man kanske har några olika varianter, vi väljer den och de har valt den, de handskrifterna och sådär. Men till 98% är det ju samma text, minst. Och det innebär att det går inte att översätta på hur många olika sätt som helst. Så att det har varit en viss hjälp. Och, ja. Men även utländska översättningar måste också... Absolut, det tittar vi också på. När det gäller förståelsen av vissa ord och vissa begrepp, så kan det ju ge en mycket större vidd om man ser hur andra språk har klarat av den. Den betydelsen. Jag har ju varit runt i Sverige och haft så här, vad vi kallar det, trosamfundsseminarier i olika orter runt i Sverige. Vi har samlat på kvällarna och vi har både berättat lite om vad regeringen gör i de här frågorna, men också om temat har ju varit, finns det religiös beröringsskräck och religionens roll, trosamfundens roll i samhället. Och det har blivit spännande samtal. Och där har ju varit en ska vi säga, tes från min sida har ju varit att
vi måste skapa ett Sverige där religion, tro och trosamfund är naturliga inslag i ett samhälle. Och det är klart att en modern och lättillgänglig översättning av Bibeln är underlättad i sån process. Så det finns någonting att lätt att ta till sig. Och det är klart att ungdomar idag, människor idag som inte är vana att läsa bibelöversättningar, det är klart att tröskeln sänks ju när översättningar blir mer lättillgängliga, moderna språk och innan saker. Så att även det tror jag är ett viktigt bidrag som ni gör, med att ni skapar ett bättre referensram, bättre förutsättningar för att få en samtal kring andliga frågor. Och det, är väl, det kan vi enas om, tror jag, att det behöver Sverige mer av. Ja, det är fantastiskt spännande att se ert arbete med detta och det ni åstadkommer, och får önska lycka till nu också i framtiden. Jag tror som sagt för att översättningar och ska vi säga, revideringar, och det finns ju bara parafraser och liknande saker också, tillsammans så skapar de ju en rikare skatt av kunskap om vad som består i Bibeln. Det tror jag är viktigt att föra in i samhällsdebatten. Hur upplever ni att er gamla översättning nu har blivit citerad jämfört med Bibel 2000? Jag märker ju att många använder ju, pratar om båda översättningarna, och ibland så växlar man och sådana saker också. Jag har ju märkt att den är ju väldigt spridd, väldigt använd. Jag pratade med Christer Andersson som var generalsekreterare för Bibelsällskapet, just det, som då har ansvar för förvalta Bibel 2000. Och han blev så förvånad när han hörde hur spridd folkbibeln är, eller hur många exemplar som säljs. Så han sa det att okej, om vi räknar bort konfirmandbiblarna, de köps ju i Svenska kyrkan, inte alla sina konfirmandgrupper, så om vi räknar bort just den som är lite speciell, så säljs det idag, så det är 2 år sedan vi pratade om det här, så säljs det ungefär lika många av folkbibeln som av Bibel 2000. Kanske något mer av 2000. Så den är ju väldigt, väldigt spridd i många kretsar. Vad får ni för kritik då? Vad tycker man, om man nu är Bibel 2000-anhängare och läser er översättning, vad skulle man säga då är sånt som man tycker att ni är sämre än Bibel 2000? Vad brukar argumentet vara? Det var väl egentligen språket. De tyckte att det var ålderdomligt språk. Mm. Och det rättar vi till nu. Ja, just det. Det känner jag igen. Det var en diskussion om det. Ni hade lite kvar lite mer gamla formuleringar och uttryck. Ja. Men sen handlar det ju faktiskt om man ser den genomsnittliga läsaren som föredrar Bibel 2005 år. Mm. De människorna, det är nog väldigt mycket en smakfråga. Den som är mer insatt däremot framför ju då mer sakgrundad kritik. Och det kan man väl säga finns det en stor skillnad är. Om man, vi, som jag sa faktiskt här, jag var noga med att ta med just det där att det skulle finnas utrymme för att Bibelns ljud är verksam i historien. Den som ska arbeta med folkbibelns översättning, det är liksom en förutsättning är att man verkligen tror att Bibeln är Guds ord. Och tror att Gud finns. Och att han inte har dragit sig tillbaka till ett hörn av universum och låter jorden och oss sköta oss själva. Utan att han faktiskt kan gripa in i historien. Och utifrån den grunden så är det ju inte något konstigt med profetior. Det finns en mängd olika uttalanden i Gamla testamentet som vi menar talar om Jesus och talar om saker som hände långt senare. Och det kallas ju då profetior. Men om man har en annan utgångspunkt, nämligen att allting måste ha en inomvärldslig förklaring, då kan man inte acceptera att profetior överhuvudtaget existerar. Därför att en människa kan inte veta någonting om vad som händer i framtiden. Inte om 700 år som Jesaja som profeterar om Jesus. Inte ens 50 år eller 70 år. Så att därför gör man en översättning som kräver
att allting ska ha inomvärldsliga förklaringar. Då blir man tvungen att ändra på texten, ändra på förutsättningarna för översättningen. Och vi menar att om grundtexten säger en sak, påstår en sak, då ska det översättas på det viset. Då ska man inte genom omformuleringar förklara bort det profetiska budskapet. Det är den stora skillnaden, kan man säga. Men jag tänkte på, har du något konkret exempel på när ni har valt helt andra formuleringar än Bibel 2000, inte bara ja. I ingången som finns i den här översättningen nu som, ja, som okay, jag kan akademiker ta... skulle kunna säga att ja, här har ni valt en annan av det skälet. Det var en tydlig skillnad, ja. Inte bara nyanser. Ja, visst. Om jag tar ett exempel från Gamla testamentet och sen ett från Nya. Ett från Nya och ett från Psaltaren. Då har du Gamla testamentet, där står det i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och då står det i Bibel 2000, och en Guds vind svepte över vattnet. Ja, just det. Den kommer jag ihåg att diskutera det tidigare. Ja, och vi säger att Guds ande var det som var verksam då. Och vi skriver så. Och pratar man med teologer, exegeter, språkkunniga världen över, så det där med Guds vind, det finns väldigt dålig grund för det. Det ordet från Psaltaren som jag tänkte på, det är ju en sån här profetia. Psaltaren har du sist i den här utgåvan då. Psalm 22, vers 17. Vi uppfattar ju psalm 22 som en profetisk psalm som talar om Messias lidande och härlighet. I vers 17 så står det då i 1917 års översättning och i Svenska Folkbibelns översättning att mina händer och fötter har de genomborrat. Och det är liksom, wow, det är ju bilden Jesus på korset. Händer och fötter är genomborrat. Bibel 2000 skriver, mina händer och fötter är skrumpnade. Och hur förklarar de det då? De kan inte förklara det riktigt. De hittar, ja, om det nu är så att det kanske är lite fel i grundtexten här, ett avskrivningsfel. Jag vet inte om det är det argumentet som de använder på just den grejen, men det är ett argument som används ibland. Att eftersom profetier är omöjliga, det kan inte vara så här. Det måste alltså vara fel på grundtexten som vi översätter. Och säger man, ja, det här tecknet ser ut så här, hebreiska tecknet. Så finns det ett annat som ser ut nästan likadant, en liten streck som skiljer. Ja, det kanske är det här det egentligen stod i grundtext från början. Och så väljer man att... Det är en extensiv tolkning. Ja. Nya testamentet då, Romarbrevet 1 och 4. Där står det då att... Där har vi Romarbrevet. Ja, kan ordningen. Ja. Nu ska vi se om vi hittar det. 1 och 4. Och det står alltså om Guds son. Som genom helighetens ande med kraft. Som genom helighetens ande med kraft har bevisats vara Guds son. Efter uppståndelsen från de döda. Vad säger Bibel 2000? Jo, att han blev insatt som Guds son då. Han var det inte tidigare alltså. Jag får väl en jämförelse. Gör det. Det finns mycket intressant. Ja. Spännande. Ja. Och det berikar ju diskussionen. Ja. Ni får en stor diskussionsseminarium när ni lanserar detta med andra översättare, så kan ni borra ett antal samtal istället. Nej, men det är ju intressant, det är spännande. Och kort, ibland finns det också, du kan göra två tolkningar lika bra, alltså med samma grund. Och finns det då översättningar som visar på båda varianterna, ja, då har man ju större förståelse. Diskussion. Ja, spännande! Och det här lanseras nu på allvar i oktober. Ja. Vilket har satt datum redan. 18 oktober. 18 oktober. Och då är den digitala sidan klar. Vi hoppas att allt det ska vara klart. Han ser det tveksam ut där borta. Ja, digital kommer att vara klar. Ja. Ja, just det. Ljudbok, den är ju i och för sig digital, ja, just det. Också. Men som ljudbok. Men den är redan klar om en vecka när vi lägger ut den. Den digitala.
Men appar är klara också? Ja.